Eller Viktor Strand. Tjena kompis. Kört lång eller? Tjena. Jag vävar ut på långa nu, så ni vet. Jag har flurk. Ska vi gå långa? Någon smörk eller? Mm, jag smörkar flurk. Ja, det är kanske lite med att göra, men jag kommer sänka med snön. Det garanterar jag. Eller okej, nu kommer jag köra bara för det. Jag måste skissa. En till var där, XCT. Mm. Han får mig genom smaken alltså. Ja, bomben ligger bombhus. Bombhus. Är det, du får springa upp med och ta bomb. Eller nej, jag ska vara det, de tar den. De kan ha pusha med röst. Långhus, de har bomb. Långhus, XCT. Den ligger utanför långhus till vänster. Jag tror att han kommer. Han går B nu. Han var T-spawn. T-spawn, T-spawn. Varför gör den där så att vi droppar bomben när vi... Nej, inte jag heller. Fråga Goliath. En sätta. Två långa. Försök planta där. Två CV. En sätta. Det är bra. Nej, han har det med. Jag plantade dig. Jag har gjort 53 och 45. Nej, jag plantade. Fan, att jag får dinken. Ja, det är av Digel. Då jävla. Ja, då hade det varit en miss istället. Vigen är sämst. Golat, vill du köra ut långa eller? Jag kan flasha. Ja. Okej, okay, let's go. Vad? Vill du köra ut långa? Jag kan flasha. Ja. Va? Två till långa. Två kort. Jag är inte med dig. Jag är inte med dig. Nej, det är kort. Jag är mutat Arvid igen. So what the fuck? Vart är du örat? T-spawn. Jag smyger upp CV, akta lång push, de smockar visserligen nyss. Ska jag komma och se väl? Ja, vi gör det. Jag ser bil, bil. Död, bil. Helt vitt. Vänta dem. En lång. En lång. Planta vi CV då. Ja, jag tror att han kommer hoppa och få mig. Korta. CV. Fitta. Långa, alltså. Vi skulle bara löpt. Hade du två löpt kortare hade det varit easy. Jag köper den. Jag går på en jävla B. Jag går på en B-pika. Mitt. Tror du någon?
När vi är ingen lång istället. Jag går och håller. Han är 2 HP. Nej, det har... Okej, tydligen inte. Det var 2 HP. Jag skadade ändå en annan pika. Den är i lången, tror jag. 2 CT-spån typ. Alltså under korta. En mitt mitt sex. Alltså vi är off-angle, fuck! Den var långes. Akta toppen. En ute med mot B med av... Dör. En elevator med 4 HP. Ska jag köra pick armor och köra någon snabbare? Mm. Löp typ kort då. Jag tänkte springa short, snabbt. Nu går vi igen nedre för att det är bra spawn. Rush korta, korta. Smakar du med eller? Nej, jag flashar. Tack. Ja, rätt, kan du smaka på shorten så jag kan springa. Skitsamma. Han får mig också, hur han inte vet. Kör på honom då. Låt oss försöka gå fram med bomben då. Helt vitt. En CT. Jag ska hoppa CT. Ser vi nu? Eller? CT, någon jävlar. Håll bara CV. Ingen CV alltså. 2 elevator. Blinkad elevator. En lång, 2 långa. Mm. Fan, det var helt öppet alltså. Öppen gata, 23 lång. Mm. Jag kör på. Jag ska ha samma kille 2 runder rad, 77. Jag har dåligt spånat. 2 över åtminstone. Hora. Två långa bakom. Jag ser att de håller korta från typ trappen. Eller sight. Nej, jag lägger honom. Läggen mot B-mid. Han är på platta. Bra, platta det är död. En tilläggad. Ja, han är bil minus 14. Han har 3 HP. Ja, jag blir skjuten genom vägg eller dörren eller? Fan vad tråkigt. Oh. Så jag orkar inte att jag lägger honom. Plasha ut mig lång. Ja, visst. Brukar köra 3 långa. Vi sänker dem helt enkelt. En brukar springa ut till Petman. Let's go, my brothers. Flashback. Oh, jag missar mig. Aha. Brukar köra en av det. Ja, vi ser att det är lite skadad. Nej, där. Jag stannar långt och håller ryggen. Sight av.
Sight dog, jag är dit. Wow. Ska vi köra en fake? Ja, gick nästan jävla. De verkar ropa ganska snabbt. Mm. Som inte över lång. Ja, jag kan ju ändå långa. Ska gå stav i B redan. Ja, precis. Jag har ingen flash dock. Ja, när... Jättesnabb. Kunde inte ta över lång riktigt. Var med mm. Mid, kort AV. Ja, jag tror han har AV kort alltså. Inne med. Bra, jag tar Klaus. Precis, jag har honom där. Ja, vi blir stängda helt enkelt. Ja, men innan pickar lite ned alltså. Ingen vapen någonstans där nere. Ja, det är Max. Han är fortfarande inne i ben. Är han rotta från B va? Jag vet inte, till med. Han står i mid då. Ska vi gå B eller? Kör CV nu alltså. Ja, vi kör CV. Han hoppar vid B. Då har jag inte någon röst när du är ensam. Vänta med ett team. Mm. En med CT, med AV. Ja. Max en A tror jag. Ja, jag går ut. Kör nu. Man kan ducka sight eller då. Bild upp. Ja. Korta, korta. Vänta för lång eller? Ja. Det räknas. Tror den gick långa. Just den av BZT. Hälsa! Jag vet inte. Bad. CT sista. CT. De kommer hoppa och se mig och så kommer det bli knas. Oh, snyggt. Avvik, CV. Jag hör att fan vi bara hoppar ner efter du sköt honom, vad fan. Chilla brorsan. Vi down. Ja. Jag vevar lången. Ska du hoppa ner, vad fan jag har för gör? Jag har ingen flash. Då hade du fått den hade det varit snyggt, men liksom det är gamble där alltså. 2v1. Jag tänkte typ inte. Jag hörde inte du sa det. Jag tänkte att Arvid dog av killen och så. En till låt. Ja. Ja, tur. Det var en till, en till. 98 minus långa. Jag ser att det. Bomben ligger långa just nu, grabb. Ja, får gå till spot. En var ute på sig. Om de inte har pushat in då. En av två HP på A med AV. Ja. Så flash ut. Nej. Jag tror han håller från sight. En kan vara aggro, Steve har hört det nu dock. Har satt ner i målet. Pet. Två HP. Va? Jag ser den inte ens. Ja, en av kroppen. Jag köper skratt. Har du med? En över. Bara två över nu. Mm, över pjutar vi med. En till shot. Bra. Ja, nice. Går den där. Gå inte bort den nu. Bara letar vi det, vad de är. Hittar en öppning. AP med. Vi går upp Steve då, du dödade två på kort fram. Jag vävar bara. Vänta mig fortfarande. CT typ. Långa, det är två AP.
plant för CV. Skit i han lång då. Smäck. Röret. Sista var sveta tror jag. Nice. Så jag grabbar. Yes. Det var inte ens svårt. Jag har avgång om eller? Gärna. Om inte du vill ha den. Tack. Vill någon av? Nej, jag har den redan. Den var close med en. Han var platt. Ligger. Från Echoes eller Force. Bra. Han död. Nice. Lägga jävlar. Gå med en mitt nu. Akta bil. Låg där. Dog han? Ja. Två save. Och en i mitten. Alla tre där. Sista var mitt om inte. Sista 19 AP. Då ska jag dö. Jag jagar inte för jag bara nav. Hedge eller suicide. Han tog upp till. Du hade läggen pressen inne på B. Jag droppar kompis. Men jag såg inte dig. Eller jag hade axeln. Bra lir. Fin lir. Jag hade rullat lången igen. De har ju fan inte hållit på pengar. Det är ju svinkul. Ja. När de leder så här mycket, det är fan nice. Jag försökte utmana mig. Ingen lång. Hålla nära bilen. De går mot A. Två gick mot CT nu. B kan vara... Nej, det är en på B. Fuck. CT är många. Den vet. Asså. Ännu inte han. Upp i sight. De boostade. Bra. Nice. Tänk på att de boostar. Nice. Ja. Ser du igen? Planta sig ut. Det hade AV uppe förut. Den var korta. Smokar sig. Kört. Han är korta. Han försöker savea. Nice. Bra lira. Bra. Där var det jävligt fint. Rit. Bra runda val. Tack grabbar. Varsågod. Jävlar kan... Flash ut mig på något, spämma sönder. Det är godligt. Ja, det var så jävla tur jag hade att de... Spämma sönder flashes. Det är ingen över, ingen, en över, en över, det är säkert. Vi kör rätt. Flasha. Alltså. Inne B, vi har B. Jag har inte hållit mörka hela tiden, så det kan vara en mörka. Kom med till mig. Alltså, jag kollar inte längst bakom min sajt. Nej. Har de vapen eller? De tar ju två AKs i alla fall. Planta för mörka. Flashar ut. Ser igen ut. Ser den kanske.
kommer säkert hålla mot det spannan. Jag tror att Goliath är lite lost om jag ska vara ärlig. Mm, säkert. Är det Björn droppar så droppar vi istället för Fisknade Knights? Jag la bomben öra till Ego med Val mot B. Ser ingenting. Flashback. Jag kommer att göra mig. I'm throwing smoke. Vänd på kort då. Nej, långa. Vill någon komma ut med att hålla mot B? Jag håller C till. Köra mitt till B eller? Gå till NLG. Jag vill bara tes på. Jag håller bara så länge. Jag har källor med. Har ni smoke till C till eller? Ja. Jag kan smoka, jag har bra vänka. Ja. Ja, vi är framme i tunneln nu. Smoke! Smoke! Så jag hänger på två. Holdad. Bilar. Nice. Vi stannar med där. Nice. Bra. Flash har sett det. Planta det hörnet för tunnel. Droppa brorsan. Det var sjukt. Ska vi köra spamma eller? Med... Ja, spamma flashen så jag ser. Jag har fan bra spam. Jag tänkte med mig. Man hör skottet där och så drar man exakt som man kommer. En över bara. Två över. En kan man lägga eller? Två till lång. Fan, de lämnar kort öppet helt tidigt. Fan, så hade jag bomben. Kan du ta av med Arvid? Mm, tack så. Jaha, det var smak. Så Goliat. Varför var han utan det? Alltså? Var var han? CT. AVP längst bak. En mod lång. Ja. Tror jag en bil. Nice. Nice. I'm throwing smoke. Flasha ner. Kan vara Gandalf, annars är det clear. Eller short. Vänta sig. Korta. Nice, jag tror jag. Han är sett. Korta. Nice. Sista setet, nere i setet. Flasha han. Bra Arvid, vi fixar den där jävla rundan alltså. Mm, nice. Bra Alva, Tim. En av dörr, Tim. Ni leder ju för fan. Ja, 8-0 mot oss i frö. Nej, 7-0 tror jag, sen 8-1. Och sen... Ja, precis. Sen var det lite lockdown. Vart får folk gå då? Jag går lång.
Går det att gå B verkligen? Jag kan gå B med. Det är bara vi två på långa nu. Hold my hand. Flash it. En till, två till. Jag backar. Backa Peter om du kan. Ja. Jag är låg som fan. En korta. Jag är låg som fan. Nice. Åtminstone två långa. Tre långt. Close. Nice. En i smoken. Nice. Bra örat. Bomben ligger. Nej, ni är fan grymma gamla. Bra jobbat alltså. Det var skönt jag smoke. Det var därför du fick blue screen innan, du vet. Cheatet och klienten och... Jag kommer stå close i... Jag mollar mot henne. Ja. Jag kommer smoka direkt istället med close. Ser vi? Kort och låg lumörka. Du kan släppa. Jag ser rätt. Rätt, vill du gå och hjälpa en korta eller så kan du gola tala med. En ute. Så gola till sopa. Snäck man. En till mid Xbox typ. Och B. Bomb är med. Han är ensam, sista. Nice. Ta min M4. Sitter och han bara, grabbar, grabbar, på platt. Ah, fan. Ja, ingen där. De är nobs, de har lämnat benet öppet. Fan vad kul, det är för platt. Så går vi rädda runt. Nej, shit. Han var sjukt energisk. Han var entusiast så fan. Grabbar, det är sjukt. Jag målar direkt med. Jävlar, jag flashar över. Oj, kan du smaka på den där sannaren du fejder? Kom. Så. Snyggt. Vi har korta va? Ja. Nice. En lång i alla fall. En till lång anmälda bil. Se till om du vill ha flash långa. Ja. Åh jävlar. Den är Xbox. Nice. Den är Xbox. Han är ute lång med över, fan. De har flashar långa. Nära dig, Arvid. Förbi långa. Upp ramp ska du 87, två upp ramp, bomben plantas. Nej om ni kan. CV är långa. Ramp. Fem hits. Alltså, hur fan ska det fem? Alltså 87 5 är fan ass. Det är fan sjukt. Tackar vi eller? Ja. Lägg en pekat trängål. Åh oh, nej, jag har kört mycket. Ja, jag tar upp en. Har du armen rörat? Ja. Du. Har du pekat eller? Ja. Har inte du? Nej, jag hade kört. En håller långt, okej. Okay. Nice, Russ. Nice. Is. En tunnel. Akta Lindmark. Ska vi köra en tunnel då? Mitten. Han är här. Ute med, tror jag. Kommer bli mitt i B. En korta. Utan, eller? Korta backar. Jag tror han backar bara nu.
Fällda korta. Backa inte nu. Jag sitter och ser att jag håller med. Han är ju kvar redan. Jag tror... Nu kör jag. Nej, det var det. Det var Xbox typ. Kom bli av, tror jag. Flashbang. Ute med Xbox, död Xbox. Nice, nice, nice. Nej, grabbar. Bomben ligger här. Nice. Ute mid. Bomben. Nice. Top med höger sista. Face inte. Jag kutar omkring, yes. Jag går runt. Jag har bomben ner sen. Han var 20 sek. Du kan typ gå upp och hålla här. Ja, han kommer till något sajt. Nej, sajt. Ja, yes. Oh, vad nere vi. Så jävla bra att backa där bara. Han bara, vad kan du säga? Helt faktiskt för det. Jag hoppar det bra. Ligger nog om jag tar den. Om inte du vill ha den så kan jag ta en 4. Nej, kör. Men jag pickar inte med det. Går långa. Jag kommer sätta mig och spänna flash. Om de flashar jag. Ja. Det är ingen lång här. Smoke. De kan gå tacka. Smoke! De smokar längst. Grenade out. Throw in fire. Ser vi rörs eller? Många de är fyra ute lång. Nice, bra. Eller kort menar jag. Vänta till Gandalf. Det är sight. Sight och korta. Han har på sätet. En ny sätet. Sight sista. Sight. Snyggt. Nice. Där då. Bra nejdar. Bra runda. De kommer kanske köra samma med vapen. Ja. Möre, kan man få en räckare eller? Ja. För du droppa två nästan. Vill du ha AUG eller M4? M4 då. Ja, jag fick det roligt. Ja, jag får bästa. Jag går och testa en mid-peak den här gången där. Bra spawn. Let's move out. Spänner du flash bort för lång? Kolla korta. Ja, nu är det knas. Död korta. Jag backar av sight. Mid är öppet. Korta är öppet också. Ser du kort där eller? Nej, så hade jag han. Ja, det är A alltså. Ta bra. Kort. Nu kan vi ut i lången, akta lång av. Ja, flasha lång. Bra då. Frågetecken. Sista av va? Nice. Nice boys. Easy. Bra liga. Här. Här vill vi sloppa va? Jag droppar den. Ja, droppat jag. Let's go people. Jag kommer måla lång. Svag ingen nu. Kan bli snabb med jag målar. Ser du någon? Någon marka akta nedre. Flash mid. Ut mid en till. Bläng down smoke. Bra. All right. Korta eller? Nej, jag sköt mid. Är du med? Jag har 10 AP mitt. Fan. Nice. En till mid. Har du någon med eller? Nej. Korta. Alltså, sista 10 AP var mid senast. Ja, ändå korta. Han är korta, jag är 2 AP. Ja, jag eldar honom. Ja. Jag är så jävla sjukt inaccurate, alltså jag är fan sämst på hela jävla världen. Ja, ge en, eller jag kan ge annars. Okej. Okay. Laka eller en fyra. Jag går mid igen. Länge då. Okay. Dra en sån liten på.
Jag tycker det. Jag håller korta. Tunnelen. Kan du smaka? Då, korta, korta öppet, korta öppet. Jag smakar Xbox. Håller du kvar den här åt den? S. Ja, med mig. Okej, okay, nice. Backa då sagt. Varför söker han därför? Varför? En lång naven. Två uppe korta. En uppe korta, en sight. Eller långa menar. Långa naven, det går lite. Det är bara att savea nästan. Ja, jag ska savea. Ja, vi gör det. Lång pit. Ska inte bilen mot vägen förut? Nej, så inte döma. Kan jag gå kort då? Skit. Yes. Klarar vi oss med vapen eller ska jag kan köpa en till av det? Om val droppar till örat. Vänta, döda han i slutet av rundan? Jag vet det, men det droppar det till örat. Kan du måla? Ingen lyft. Men var det innan han blev eldad lite eldad? Han hoppar nedre nu. Han är kvar lång och skåpar. Akta så han inte fucking quickscopar det heller. Korta är öppet nu. Jag vet inte. Så känns det att kommer behöva ben. Han är kvar lång och skåpar. Xbox typ, Xbox. Kort. Korta. Minst på lång. Korta. Det blir nog bra det här. Nej, alltså. Va? Korta. Långa där. Det var två lång. De plantar för långa. Ramp nu. Jag smakar av långa. På sajt, på sajt. Jag flashar upp. Rakt på sajten. Bra. Goose, goose, goose. Goose är lång, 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 sista lång. Därför. Sätt dig på defen, sätt dig på defen. Nice. Viktigt. Bra gola. Muy bueno som man säger. Jag kommer ta. Nej, men har vi. Vad går det? Bra. Restar du den på långa eller? Ja. Eller vad? Ska jag droppa en eller? Ja, jag kan ta. Droppa den. We're wasting time. Let's go. Varför åt det hållet är vi? En gick, han gick mot B. En av er med. Två gick mot B nu, två gick mot B. Bra. B, flera. Bra Goliath. Han sålde mig lite, men skitsamma. Sista där också. Han är där, låg. Han var klar stress. Ja, jag stressade han bara lite. Han är ute B. Var det ute? Nice, ja vi ligger. Bra lid. Bra. Har vi tre av oss? Alltså det var typ tre som stod där och fucking sköt på mig. Kan jag få en av det? Ska vi ha tre? Tack. Jag vet inte, jag vill en i alla fall. Ta en på ben nu. Ja, visst. Ingen piken som jag sa.
Hur är den Xbox? Korta öppet, ja. Jag smokar och lämnar det. Backa site, backa site. Jag vet inte. Korta upp. Död CT, hoppa ner. Bomber ramlar ner CT, Två korta på banan. Bomber ramlar ner CT, tänk på det. Ja, en korta. Bomb ligger CT. Jag håller mitten. De smockar av mig. Är ni kvar på site? Bomben ligger typ elevate. De plantar, de plantar. En nere CT. 99 minus Lillmark. En CT. Han är i CT spawn. Ja, han är i CT. Det går att se. En är pisslag CV. Han är 1 HP. Nej! Jag fattar inte hur han inte såg honom CT. Jaja, ska vi... Ska jag droppa lite picker? Ja, det blir P250 så jag råd med AV och dropp sen. Ja. Ligg en till. Ingen ut lång. Har vi lång? Ja, han sitter på hållet som vanligt. Fram med korta trapp. Nej, vad fan är det för kick? Mål och smoke, allting har. Kan vara ut lång. Ja, oh, jävlar. Ut i grönden. Ja, tja, där man. Veckan till. Ja, gör det. Veckan till. Kör till läktaren. Jag kan, någon kan ju smocka mid så kan vi stäcka någonstans. Ja, jag har smockt mid. Nej, jag kör ett jävla HE. Jag smockar mid. Vart går vi då? Jag går med an in B med scout alltså. Fan, jag jävla för att pika. Jag tänkte vi skulle lägga fake så att vi smokar och sen går alla on. Ja, vi där. Wow, utan oss flash eller någonting. Flash ut mid. Svinvit, ja. En korta. En CV. Taggad korta. En mid också. Såg han eller? Vad är det som händer? En lång. Två short, smyger short. Två lång lång. Tror jag den kan. De har gått förbi. Har vi pelan. Var det AV lång eller? Han är till höger. Du kör ut eller? Jag kan hålla framme. Ja. Fett. Nice. Se jag väg där kan vara kloss. Mm. Ja, nu köper jag vinner då. Ja, viktiga runda nu alltså annars. Mm, kör in i nästa. Men helst den här. Har du mål i B? Yes. Nice. Ja, vi är där. Ah, pika mig fan. Jag smokar av långt. Ja, vi är långa stort för nu. Flash B. Snyggt annat. En till i Xbox. Det är med. En minus 60, en minus 50 typ. Med. Jag har inte korta nu. Den har vi långa. Det var folk i mörka på radar. Bra, bomb ligger mid vid Xbox. Fortfarande
får ni minus 60 och 50 alltså. AVP är korta. AVP på korta. Ja, jag pressar lång. En mörk AV. Backar. Vi har dem backed up. Chilla bara. Han är Xbox nu, Xbox nu! Nice. Xbox nice. Snyggt! Sista var mörka AV. Jag flash, jag kryter tillbaka långa bara. Ja, jag går runt också. Minus, jag tror att han är minus 60. Jag håller B mörka bara. Jag håller långa, han kan vara mitt. Han måste köra sitter, ganska snabbt nu. Jag sitter och gömmer rampar. Han måste committa oss. Tyst! Han är uppe A. Planta för korta. Nice. Fan vad nice! Fett bra boys! Bra lirat, GGVP. Ja, han träller kväll boys. Jag vill bara be mig lite på, så vet jag. Jag ville skrika.